Follow fire, Mike. Hej och välkomna till Fire Mike öppna paket. Idag har jag beställt en sån här. En bok ifrån... Han var rätt håll. Oj, nu vet inte hur vi kollar om jag kan sända där. Adlibris har beställt en bok. Och det är inte vilken bok som helst, utan en mycket trevlig sak. Om jag hittar ingången. Där. Ja, jag får upp den här ifrån, eller väl inslagen alltså. Så, där. Väck med den. Den här har jag beställt. David Batras kokbok. Inte så tråkiga indisk mat. Och... Vad jag har hört så ska den vara enkel och lätt och goda recept och inte så himla invecklad. Jag vet inte om man kan ta med någon rolig. Här är kejsarbok och fina bilder redan. Kan jag inte göra så här. Så här. Jag vet inte om jag kallar sånting. Som ni ser så är det bra bilder och allting. Jag har också en bra bild. Så, kokos och chili äter. Så att, ja, så man kan ha en enkel här som kardemummaglass. Som man behöver då till 4-6 portioner. Då ska du ha då 2 dl mjölk, 3% i. 2 dl vispgrädde. Och 1,5 dl sötad kondenserad mjölk. 1,5 tsk kardemumma. Och 0,5 dl pistagenötter. Så kok ihop alla ingredienserna utom pistagenötterna. Låt svalna och blanda sedan ned hackade pistagenötter. Och fyll i glas eller skålar. Eller förlåt, fyll i glas eller skålar och frys minst 2 timmar. Rör om efter halva tiden och så att nötterna då blandas med glassen. Och ta ut cirka 10 minuter för servering. Så en krämig och god. Ja, enkelt och smidigt. Så att den här den gick på 200 kronor ungefär. Så, men den kan vara värd lagda pengar om man hittar en massa goda nya recept. Så ha det bra. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Tjingeling!